dessa sista dagar har man börjat att på nytt bygga upp ett Babels torn. Ja, mången har sin hjärna brytt för att komma upp till månen eller möjligen till Mars. Har man kastat ut miljoner, se då har man råd bevars. Vi ska fara bortom månen, vi ska fara bortom Mars. Vi ska fara bortom Vintergatans stjärna där med hast. Vi ska fara hem till Jesus, han som blev vår bäste vän. Vi ska fara ända in i himmelen. Behövs ej bärraketer, spjutig ej nödvändigar. När det frälsta lämnar jorden, när det andas kraft som bär. Astronauter, kosmonauter som har kretsat runt i skyn. Skola står där med förvåning inför denna stora syn. Vi ska fara bortom månen, vi ska fara bortom Mars. Vi ska fara bortom Vintergatans stjärnebär med hast. Vi ska fara hem till Jesus, han som blev vår bäste vän. Vi ska fara ända in i himmelen. Ingen ska väl kunna säga, se jag hade inte råd. Nej, det kostar inga pengar, man får åka på Guds nåd. Ty vår Gud han har i Kristus Jesus ordnat med biljett. Därmed har han och i himlen givet bruden hemortsrätt.